Och när vi gör det, då ska vi prata om dels vad har vi för typer av jäkla människor. Vi ska definiera upp det här lite grann. Vi ska prata om vad kan det bero på att de är jäkla människor. Men framförallt, det viktigaste av allt, vad kan vi göra åt de här jäkla människorna? Ja, det är så dåligt! Men jag har inte hunnit byta om. Nej, på grund av att vi kom överens om att vi börjar alldeles strax. Vi träffs här bak och så ser vi till att allting är klart och sen går vi ut och så kör vi. Ja, men klockan är ju... Ja, men min klocka fungerar kanske inte. Utan vi sa ju en sak. Kan vi inte... Jo, vi tar det också. Men det är viktigt. Ska vi jobba ihop så måste alla dra sitt strå till stacken. Ja, eller hur? Ja, men förlåt. Ursäkta. Så här är den aggressiva typen.